Hej Malla, varför är du här? För att jag vill lära mig ännu mer om IT som pedagogiskt verktyg i skolan. Hur tycker du att dagen har varit hittills? Jag tycker det har varit fantastiskt. Man blir jätteinspirerad. Har du några exempel? Ja, det började med Isabella. Det var ju strålande början. Och sen alla hemsidor som man fick av Carl. Man kunde in och titta på. Och sen när man sitter så förstår man hur viktigt det är att elever och barn förstår hur viktigt det är med just IT och kunna just det med upphovsrätt och hur det sprids och nu när det finns sociala medier som Facebook och allt är det toppen. Varför tycker du att det är viktigt med internet i skolan? Alltså det är ju en del av den värld vi lever i nu. Det finns ju sociala medier och inte bara det med att hantera det som ett verktyg för att kunna hjälpa barn som har svårighet i skolan och kunna utnyttja det på rätt sätt. Och att barn lär sig väldigt fort. De är väl medvetna om sitt lärande. Så jag tycker det är jätteviktigt att det börjas från väldigt liten ålder. Så de har lite koll på vad som händer där ute. Till sist då, vi har pratat väldigt mycket om entreprenöriellt och innovativt lärande här under dagen. Finns det någonting inom de kategorierna du kommer bära med dig från dagen och använda dig av i framtiden om man säger så? Ja, absolut. Det här med entreprenör tycker jag är så spännande. Så man kommer gå hem nu och bara fundera, vad kan jag göra då? men det är mycket från den här dagen som jag kommer ta med mig och säga till mina kollegor. Jag tycker det är toppen att det finns såna här dagar. Det är strålande. Stort tack! Tack så mycket!